Jag fick av pappa själv. Det kan ligga hemma. Inne. Ja. Vad ska du köra? Ska du köra, mamma? Nej, du får inte lov. Här bara du och pappa? Nej, jag sitter på din plats här. Nej! Nej! På din plats! Ja! Mamma, jag sitter på min plats. Och du sitter på min plats? Nej! Inte sitt på min plats, Isabel! Jag sitter hemma! Mamma, kan jag också sitta? Nu smarrar jag. Jo,